Express och hoppas att du får en trevlig resa. Welcome aboard Arlanda Express, the fastest and most environmentally friendly way to travel between Stockholm City and Arlanda Airport. The journey will take 20 minutes. We will make two stops at the airport, Arlanda South and Arlanda North. A toilet and nursery room is located in the middle of the train. Please keep the aisles free. You can place your baggage underneath your chair or in the overhead compartment. We are glad that you have chosen to travel with us and hope you will have a pleasant journey. Önskar dig en fortsatt trevlig resa. The next station is Arlanda South. Terminals 2, 3, and 4. The train will continue to Arlanda North, Terminal 5. Sky City can be reached from both Arlanda South and över våra avgångstid. Vi har problem med våra datasystem, har ni hört den förut. Vi har bytt flygplan till en annan individ, okänt för mig varför vi gjorde det, men sånt händer ibland och det ställer till det för datasystemen som tydligen hackar lite grann i övrigt också. Så vi behöver tanka på lite mer bränsle, ska vi göra strax. Det är en annan flygplansindivid och den drar lite mer den här. Och sen ska vi dessutom göra ett flygplansbesked manuellt då. Med papper och penna och mina räknare ska vi ta hjälp av. Det tar några minuter innan vi är helt klara att flyga till Manchester. Hoppas ni har förståelse för att sånt här kan hända och jag tackar för er tålamod. Ladies and gentlemen, you're captain, welcome aboard, welcome to SS Starlines, your captain. So, I do regret that we are late out of here, but we'll be even more late, I'm afraid. Problems with the computer system, have you heard that one before? In a way, we have to do a so-called weight and balance and load sheet manually today. And also a bit of an uplift with the fuel, because the fuel figures are not correct. Take a few minutes before getting ready. Thank you for your patience, and we will be back later on with the arrival info and so forth. Det är därför man måste flytta lite passagerare. Normalt sett så fungerar det här med automatik. När rätt flygplan ligger inne i systemet. Det fungerar inte våra system, så nu får vi jobba lite manuellt istället. Och det är därför vi flyttar passagerare från den bakre sektionen till den främre sektionen för att få balans i flygplanet. Ladies and gentlemen, what we are doing right now is organizing the balance of the aircraft. This is another version than the original one, so the balance has been not correct. It's not correct according to the original load sheet that we had, so we have to move passengers from the aft of the cabin to the forward part of the cabin. That's what we're doing right now, and it's in order to get the correct balance of the aircraft. In Swedish and afterwards there will be a summary in English. Please remove your headset and pay close attention. Jag kommer att hålla en demonstration av nödutrustningen ombord och ber att du tar av dig dina hörlurar och lyssnar uppmärksamt. En sammanfattning av informationen finns på säkerhetsbordkortet i storsvinkan. Säkerhetsbältet spänn fast och öppnas så här. Och det ska alltid vara fastspänt när skylten med säkerhetsbältet är tänd. Och vi rekommenderar att du alltid har det fastspänt när du sitter i stolen. Om syrgas behövs öppnas en lucka ovanför dig och maskerna blir synliga. Dra ner en mask med ett kraftfullt tryck. Sätt den över näsa och mun. Och andas sedan helt som vanligt. Justera bandet för att hålla masken på plats. Först på din egna mask och sedan andra. Flytvästen finns under din stol. Dra västen över huvudet. Lägg bandet runt midjan, fäst spännet och dra åt bandet. Det är först när du lämnar flygplanet som du blåser upp västen genom att dra i brickan. Och behövs luftmängden justeras så använder du munstycket och lampan. Den tänds automatiskt i kontakt med vattnet. Nödutgångarna bak, över vingarna och i den främre delen av kabinen är märkta med exit-skyltar. Ljus i mittgången kommer att visa vägen ut. Lägg märke till var din närmsta nödutgång finns. Den kan vara bakom dig. Du får gärna använda elektronisk utrustning så länge flightmode är aktiverad under hela flygningen.
Och alla SAS-flygningar är rakt fria och det gäller även på toaletterna. Vi tackar för din uppmärksamhet och önskar dig en riktigt trevlig resa. I would like to summarize some of the safety information included in the safety on board card in your seatbelt. Always keep your seatbelt fastened whenever you are seated. For safety reasons, we recommend that you keep the belt fastened whenever you are seated. If oxygen is needed, a panel above you will open and mask will appear. Your life vest is under your seat. The emergency exits in the aft over the wings and in the forward part of the cabin are all marked with exit signs. Lights in the aisle will guide you to the exit. Look for your nearest exit as it may be located behind you. You are welcome to use electronic devices as long as the flight mode is activated during the entire flight. Smoking is not allowed on